Hej, välkommen tillbaka igen. Det här är Nick Agriam. Jag ska gå igenom sidan 70 i matematik M3B-boken då. Det handlar om linjär optimering. Och linjär optimering använder man i logistik. Vad är den alternativet som ger mig mest vinst eller mest, inte bara vinst, om tider, till exempel maximalt med tider, maximum produktion till exempel. Så det här använder man. Oftast är det inte bara två variabler. Just nu vi använder bara två variabler, men de som i stora företag använder många, många variabler. Men i princip är det likadana. Det är linjär. Det betyder att det är inte integrad, alltså x upphöjt till 1 bara. Okej, ska vi titta på den här då? Bestäm det största värdet av uttrycket z är lika med 4x plus 2y då följande fyra villkor gäller. Så här är x är lika med större än 0. Större är lika med 0. Y är större är lika med 0. Det är den punkten då. Sen vi har x plus y är mindre eller lika med 8. Ska man tänka på det, så om man tänker på x plus y är lika med 8, då har vi y är lika med 8 minus x, så är m är ju 8. Så den här linjen som går ända dit är den som vi pratar om här. Så jag skulle skriva här x plus y är mindre eller lika med 8. Och sen den andra är ju säkert den här. Så den här är ju x plus 2y är mindre eller lika med 12. Och när vi har ekvationssystem så har vi naturligtvis där de möts. Och det finns olika sätt att vi kan titta på det när de är lika där just nu. De är lika i 4 och 4, den här punkten. Och den här punkten är 8 och 0. Och den här punkten är ju 6, 0 och 6. Om du vill veta den här 4 och 4 utan graf då, så då måste du skriva i ekvationssystem, så har du x plus y är lika med 8. Och sen x plus 2y är lika med 12. Och sen om vi subtraherar båda så har vi negativ y är lika med negativ 4. Så har vi y är lika med 4. Så har vi hittat redan y, den punkten. Och sen tar vi 4 där. Sätta. Jag ska använda här så har vi x plus 4 är lika med 8, så x är lika med 4. Så här är det 4 och 4. Den här punkten, det vet du redan varför vi har fått den. När den här linjen är ju x plus y. X plus y är lika med 8, så när x är 0 så y är 8. När y är 0 så x är 8, så är det den. Det är samma princip med den punkten. Vi är inte intresserade med den här punkten. Vi är bara intresserade för den som är under den här gränsen. Den gränsen. Den här gränsen. Den. Vi är bara intresserade på den. Det här är ju den här punkten är utanför gränsen och den här punkten är utanför gränsen. Så vi ska inte ha den. Okej. Hur gör man då? Så man ska testa dem 1, 2, 3, 4. Det här är 0 och 0. Varför man måste testa även 0 och 0? Jo, ibland det är bättre att inte producera någonting. Kanske man ska leta efter någonting annat som kan ge vinst istället. Så ska vi titta nu då. Så om vi har z när det är 0 och 0, då får vi 0 inkomst då. Det är inte så positiv. Så z är 0 och 6. Det betyder vi har 4 multiplicerat med 0, adderar med 2 multiplicerat med 6. Då får vi 12. Och sen z, 4 och 4. Då har vi 4 multiplicerat med
4, där med 2 multiplicerar med 4, så har vi 16, där med 8 är ju 24. Och sen har vi z när det är 8 och 0, så har vi 4 multiplicerar med 8 plus 2 multiplicerar med 0, så har vi 32. Så om vi tänker på två produkter här, den som ger mest vinst är ju den, om man producerar bara den ena, kanske den säljer mest. Ibland företaget måste man välja. De behöver inte, de måste sluta producera en variant eller en modell om det inte säljer. Det bara, då är det bara problem för företag. Så om vi ser här nu, det här är vår begränsningar. De där fyra plus den där då. Okay. Så bestäm det största värdet av uttrycket z är lika med 2x plus 3i. Men x plus i är lika med mindre än 10. Så då har vi i är ju 10. Den är vår x plus i är mindre eller lika med 10. Och sen, vad heter den? I är lika med 24. Den har ju är vår 3x. Och därmed i är mindre eller lika med 24. Okay. Och sen har vi naturligtvis den sista och den där gröna har vi x plus 2i är mindre eller lika med 16. Så ser du att den här punkten, du ser redan att det är 4 och 6. Och den här punkten är, ja det vet jag inte. Och den här är ju 8. 8 och 0. Och den här är ju 0 och 8. Och där är 0 och 0. Så vi har en punkt där som vi kan inte se på riktigt. Och om du ser inte allihopa, naturligtvis du måste göra lösa den med ekonsystem. Men just nu vi har bara en, så det är bara den som vi är intresserade av. Så vi ser att det är mellan den här punkten, alltså 3x, där med y är lika med 24, och den här punkten, x plus y är lika med 10. Så om vi subtraherar den, subtraherar vi här 2x, den här är 0, är lika med 10, 14. Så x är lika med 7. Så det är ju 7 och ska titta, och 3. 7 och 3, därför att 3 plus y är lika med 10, så y är lika med 7. Så det är ju, y är lika med, nej, x är 7, förlåt. Så y är ju 3, där är 3. Så vi har, vi ska testa 1, 2, 3, 4, 5. Vi börjar med z 0 och 0. Så har vi 2 multiplicerar med 0 och därmed 3 multiplicerar med 0. Det är ju 0. Z 0 och 8. Så har vi 2 multiplicerar med x är 0 och därmed 3 multiplicerar med 8. Så har vi 24. Z 4 och 6. Då har vi 2 multiplicerar med 4 och därmed 3 multiplicerar med 6. Så har vi 8 plus 18. Det är ju 26. Nej, 30, 26. 18 plus 8, ja. 26. Z 7 och 3. Så har vi 2 multiplicerar med 7 och därmed 3 multiplicerar med 3. 14 plus 9, det är ju 14 plus 9, 23. Och sen z 8 och 0. Så har vi 2 multiplicerar med 8 och därmed 3 multiplicerar med 0. Så har vi 16. Då har vi den här. Så om det är två produkter som vi ska tänka,
Proterbiom att man kan producera kanske fyra på ena och sen sex på den ena, så ger den det optimalt produktion eller vinst. Som jag har sagt innan, så här är det en annan exempel här då. En verkstad tillverkar produkterna alfa och beta. Okay. Alfa är ju X, eller beta är ju Y. Med hjälp av två maskiner. Maskinerna går maximalt 12 timmar per dygn. Övriga data i tabellen. Beräkna den optimala vinsten. Så vinsten, om vi tittar på vinsten där nu då, så har vi 8X och därmed 6Y. Alltså 8 000 per den här produkten alfa. 8 000 säljer man det. Så hur mycket ska vi tillverka för att få maximalt, och sen 6 000 för beta. Okej? Okay? Beta-produkten. Och sen tillverkningstid, så har vi x plus 0,5y är lika med 12. Nej, mindre eller lika med 12. Det kan vi inte ha mer än 12 timmar. Det kan vi inte göra. Och sen den andra, en tredjedel x. Och därmed är 2/3 i mindre eller lika med 12 också. Och sen säger vi att vi måste ha timmar som är 0 eller mer. Och vi måste producera, menade jag, alfa-produkten 0 eller mer. Detsamma med beta-produkten. Eller inget mer. Om vi skulle sätta in på grafen den där nu då, så, som jag har förberett här, så ser ni att jag har den punkten. Och det är svårt att leta efter den. Så den punkten är det svårt också. Och den punkten är det svårt också att leta efter. Därför att det var så stor, så jag måste förkorta den. Eller meningen att vi ska titta algebraiskt då. Så. Om jag skulle addera den, subtrahera, så har jag x. X plus 0,5 i, eller en halv. Jag vill skriva den i en halv. Det är bättre. En halv x i är lika med 12. Och den andra är ju en tredjedel. Och därmed 2/3 i är lika med 12. Så om jag skulle multiplicera den här med 3, så får jag x plus en halv i är lika med 12. Sen har jag x. Men vi tar negativ 3, så negativ 3, negativ x, subtraherar med 2. 2 i är lika med negativ 36. Så har vi 2. En halv subtraherar med 2, så har vi negativ 3/2 i är lika med negativ 24. Så om vi multiplicerar båda led med 2/3, negativ alltså, så har vi i är lika med, den här blir 1 då. Då har vi 44/3. Tredjedelar. Nej, 48, förlåt. Tänkte väl. 44. 48. Men jag kan räkna här redan. Den här är ju 8. Så det är ju 16. Det blir 16. Okej. Så har vi. Och sen om vi har. Om vi har 16, så har vi x är lika med en halv plus en halv 16 är lika med 12. Det är ju 8. Så har jag x är lika med 4. Hoppas att du hängde med. Därför 12 minus 8 är ju 4. Så jag har där de ska träffa är ju där de möts 16. Han är 4 och 16. Så den här är 4.
4 och 16. Och vi ska titta på några till som vi kan ta. Så har vi när den här är ju 6, så vi måste ha 6. När x är 0 så har vi IR 6. Så om vi kan hitta 6 där. Nej, 24 menade jag. Så den här är 24. Så den här måste vi, när I är 0. Så vi ska titta nu. När I är 0 så X är 12. Så den här är 12. Så 12, 0. Och då är det bara den som är vårt problem nu då. När x är 0 så har vi 36 dividerat med 2, 18. Så den här är 18. 0 och 18. Nu har vi alla punkterna. Nu ska vi titta på vår vinst nu då. Vinst 0, 0. Vi ska inte tillverka någonting. Vinst är, det är ju 8 multiplicera med 0 och sen plus 6 multiplicerar med 0, så 0 tusen får vi. Inget om vi ska inte tillverka någonting. Men om vi ska tillverka för beta så har vi 0 här, så har vi 6 multiplicerar med 18, så har vi 8 gånger 6 är ju 48, så har vi 10, 108 tusen då. Men om vi tillverkar 4 och 16 av bägge där, så har vi 8 multiplicerat med 4 plus 6 multiplicerat med 16. Så har vi 32 addera med 6, 96. Så får vi 8 och sen 12, 128. Men om vi tillverkar bara 12 av alfa, så får vi 8 multiplicerat med 12 och därmed 0 då. Så har vi bara 96 000 vinst. Så svaret här är att vi måste tillverka svar. Vi måste tillverka alfa. För att det blir för att bli optimalt vinst. Vi måste tillverka alfa som är 4. Stycken och beta som är 16 stycken. Som ger 128 000 per dygn. 28 000 kronor per dygn. Det är det bästa att göra det. 4 och 16. Så om du känner dig redo med linjär optimering så gör du den sidan 70-71. Det är inte mycket. Det är 2 stycken förresten. 3 stycken. Och sen det finns några till mer om optimering i sidan 75 då. 1248 och 1249. Det är bara 2 stycken. Och det är exakt samma som jag har gjort där. Som är i linjär optimering. Okej, och sen vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra.